Varmt välkommen! Vi ska ta och lära oss mer om optioner, hur de funkar och när de kan passa i din portfölj. Efter det här klippet då kommer du lära dig hur de fyra grundpositionerna fungerar, när de olika positionerna är värda att ta och inte minst hur optioner kan användas i din portfölj som komplement. Och vi kommer att prata mycket möjligheter, för det är det någonstans optioner symboliserar. Du har möjligheter till nya avkastningsnivåer och riktningar som vanlig aktier kanske inte erbjuder. Men för att lära oss mer om det här så finns det egentligen ingen bättre än Thomas på Nasdaq till att förklara optioner. Så jag gjorde som så att jag åkte över till honom för att prata lite mer och lära oss om optioner. Och jag kommer hoppa in här lite i klippet för att förklara lite mer visuellt och ge lite stöd till det som Thomas delar med sig av. Men nu säger jag över till mig själv hos Nasdaq. Hjärtligt välkomna hit till Nasdaq. Vi är här för att prata optioner. Och jag sitter ju här med Thomas Bernholm från Nasdaq. Välkommen till dig, trots att vi är här hos er. Ju. Tack så mycket. jag ändå. Ja. Om vi börjar med optioner. Mm. Vad är möjligheterna med det? Det finns ganska många. men Några ska man kanske särskilt lyfta fram. här och det är att Du kan skapa en avkastning i olika marknadslägen. Mm. Uppåtgående marknad, nedåtgående marknad eller till och med en stillastående marknad. Sen kan man skapa en inkomst på ett aktieinnehav det är ganska intressant. Det finns en del spännande strategier för det. Sen har du faktiskt möjlighet att köpa aktier med en viss rabatt. Du kan även ha möjlighet att sälja aktier lite dyrare än vad priset är i marknaden. Sen har du möjlighet att hedgea dig, skydda dig eller försäkra dig så att du klarar nedgångar. Sen har du såklart den här hävstångseffekten också som många kikar på. En liten insats kan leda till en stor avkastning om du har rätt i din tro. Det låter ju som att det är fantastiskt många möjligheter. Det är det. Det är väldigt många faktiskt. Ja. Och alla de här ska vi ju försöka reda ut liksom längs med vägen så att man som tittare får reda på dem. Mm. Men om vi bara börjar här och nu, med vad är en option? då? Mm. Då är det Många som tycker att det låter komplicerat och svårt. Ja. Jag tycker Man ska avdramatisera här det. En option är alltså en rättighet. Så köper du en option, så har du köpt en rättighet. Och när vi pratar om aktieoptioner, så pratar vi alltså om rättighet att köpa eller sälja aktier till ett visst pris under en viss tid. Mm. Och då finns det två kategorier. Köpoptioner och säljoptioner. Köpoptionen ger dig alltså rättigheten då att köpa till det här speciella priset under en viss tid medan säljoptionen ger dig rättighet att sälja till ett visst pris under en viss tid. Och det är Oavsett vad som händer, om en aktie verkligen faller jättemycket så har det fortfarande din rättighet att sälja till ett visst pris. Och det är väldigt gynnsamt. Såklart, om det faller mycket. Och såklart, köpoptionen går upp väldigt mycket så kan du få en väldigt fin procentuell avkastning. Jag hoppar in lite snabbt här för att visuellt sett förklara. Det Thomas pratar om, det är ju den här rättigheten, det är det optionen symboliserar. Så om du köper den här optionen, då har du en rättighet att köpa till ett förutbestämt pris. Och det är det här då som råder. Oavsett om den underliggande aktien bara stiger och ju mer den stiger, du har fortfarande rätten att köpa den på ett förutbestämt pris, hela vägen då, fram tills dess att optionen förfaller. Du kan välja att nyttja det i morgon, nästa vecka eller då på slutdagen. Men du sitter på den här rättigheten. Och säljoptionen då är det ju bara motsatt förhållande. Du har nu möjligheten att sälja på ett fördefinierat pris. Ju mer aktien faller, ja, men du kan du fortfarande sälja på det priset. I morgon, om en månad eller när nu optionen förfaller. Så Rättighet, det är det optionen ger dig om du nu har köpt. Köpt en köpoption eller köpt en säljoption. Och det här Köp och säljoption mm. det är ju egentligen två av de där fyra grundpositionerna. Exakt, just det. Ska vi inte reda ut de där två andra också? Motpolerna. Jo. Om jag köper en köpoption, så kanske du är den som säljer den. Mm. Då får jag alltså rättigheten att köpa. som just var inne på. var men du får det omvända. Du har alltså skyldighet att sälja till mig. Just det. Detta kallas ibland för utfärda också. Precis. Man utfärdar en option. då är det så att Du säljer en option som du inte äger. Och det här kan låta lite knepigt första gången man hör det. Men det är inga konstigheter egentligen. Utan det är egentligen bara så att du säljer först och sen så köper du tillbaka. Förhoppningsvis lite billigare. Ja. Det kan man en strävan. Om vi börjar med liksom köpoptionen. Det finns två delar. Den som har köpt köpoptionen. Vi säger att det är du i fallet. Mm. Du betalar då en premie, Just det. och jag som är den här säljaren eller utfärdaren får den. premien. Precis. Och det är din stora behållning. Ja. Du har ju då en begränsad vinst till den här premien som du har erhållit när du sålde den här köpoptionen. Jag som har köpt optionen har ju då alltså en obegränsad vinstmöjlighet om det nu skulle gå väldigt mycket. i köpoptionens fall. Ja. Vi kollar rent visuellt hur det ser ut. Thomas pratade ju om att köpa en köpoption. Den ser ut så här. Om du nu då köper en köpoption, då betalar du en premie. Det här är din maxförlust. Det här är max vad du kan förlora. Vi ser vart pilarna pekar. Ju mer aktiekursen går upp, ju högre kommer din avkastning att vara. För den som har köpt en köpoption, så kan du max förlora premien. Och det du kan vinna, ja, teoretiskt sett, ju mer, ju mer aktiekursen stiger. Det här var ju ena delen av den som köpte, och sen hade vi den här andra utfärdaren, någonstans motparten, den som då max kan tjäna en premie. Och den ser ut så här: alltså det enda du kan tjäna här det är premien. Teoretiskt sett, ju mer aktiekursen stiger, teoretiskt sett kommer din förlust att bli större. Så här har du en begränsad uppsida och egentligen då en ganska stor nedsida. Men, man kan ju välja att utfärda för att man tror att marknaden står still eller på annat sätt du tror att det faktiskt ska gå ner lite. och kan då också tjäna pengar. Så tjäna Det måste inte vara begränsande bara för att det är premie man max kan tjäna. utan Givet att du har en marknadsförutsättning som du tror på så kan det faktiskt vara gynnsamt att utfärda. Men i vilket fall Det här var det vi pratade om. Att utfärda en köpoption och att köpa en köpoption. Nu har vi rett ut köpsidan. Du ja. sa ju att det fanns den här säljoptionen. Just det. Hur funkar vi, den? Då? Vi kan ta samma exempel här. Att I det här fallet så köper jag en säljoption. Ja. Och då har du utfärdat säljoptionen. Du har sålt den alltså till mig. Eh, och då har jag ju rättigheten att sälja aktier till ett visst pris. Och du har skyldigheten att köpa aktier till ett visst pris under en viss tid. Och fortfarande mellan oss så gäller det att du som köpare betalar premien. Mm. Jag som utfärdare får premien. Exakt. Nu tar vi säljoptionerna istället. Rent visuellt ser det ut så här. Den som köper säljoptionen kommer max förlora premien. Det är det du behöver betala. Och teoretiskt sett då, ju mer aktiekursen faller, ju större kommer din avkastning att vara. Så det är den som köper säljoptionen. Utfärdaren, motparten, samma koncept här. Max man kan tjäna i premien. Det är det du som utfärdare får in. Teoretiskt sett, här nu, ju mer aktiekursen faller, ju större kommer din förlust att vara. Men än en gång, då, den som utfärdar behöver ju ha då en uppfattning om hur aktien ska röra sig. Man kanske tror att den kommer stå still eller till och med stiga och därmed då lyckas tjäna en liten extra avkastning genom att få in den här premien. Men det är säljoptionen rent visuellt. Och Det är egentligen bara de här fyra grundpositionerna som allting byggs upp på. Så Hur avancerade strategier och positioner du än har så är det de här fyra grundpositionerna som du då kan vad ska man säga, bygga upp på olika sätt och kombinera på olika sätt. Och det finns oerhört många senrika optionsstrategier så att du verkligen kan optimera efter vad du har för uppfattning om marknaden och så. Och Jag tänker att vi ska avslutningsvis då summera ihop det så att vi verkligen känner att de här fyra grundpositionerna, ja men de sitter på plats. Vi repeterar lite här, det vi har pratat om nu det är ju då dels säljoptioner och köpoptioner. Säljoptioner, de kallas på engelska för puts. Det kan vara bra att ha med sig, men på svenska, ja men då brukar vi säga säljoption. Och då kunde du antingen vara köparen, då betalar du en premie och har nu rättigheten att sälja dina aktier. Det är vad säljoptionen ger dig. Och sen har vi den här motsatsen då, utfärdaren. Den får in din premie. Och om nu du väljer att sälja, då är det utfärdaren som måste köpa aktierna av dig. Och det är det den här premien då ger dig rättigheten och utfärdaren skyldigheten att göra. Och det är säljoptionssidan. Sen har vi köpsidan. Den är egentligen samma sak fast bara motsats. På engelska kallar köpoptionerna för calls. Det är bra att ha med sig, men vi brukar än en gång då säga köpoptioner. Och är man den som har köpt köpoptionen betalar man en premie och har nu rättigheten. Rättigheten att köpa aktier på ett förbestämt pris. Ju mer det går upp, ja, men du får fortfarande köpa till det priset. Och du betalar premien. Din motpart, utfärdaren, det är den som får in premien, men har nu då skyldigheten att sälja aktier till dig om du väljer att köpa. Så det här är de fyra grundpositionerna och det är egentligen navet i själva optionshandeln. Om du fortfarande inte känner att det riktigt har greppats, ja, men spola tillbaka bandet, kolla en gång till, bara så att du verkligen känner att nu sitter de här fyra positionerna på plats. För det är när man väl greppar dem sen det är då du kan börja bygga strategier, kombinera ihop för att skapa allt det där som Thomas började prata om. Du kan skapa en inkomst när marknaden står still, hedga dig emot kursfall eller till och med skapa en hävstång, både på upp och nedsidan och mycket, mycket mer. Det är allt det här, de här möjligheterna som optioner ger dig. Och allt det där och mycket mer ska vi gå igenom framöver. Det här är basen. Nu kommer vi bygga vidare på det, så häng kvar och kika in de kommande klippen.